så hittade jag små, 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 små prickar. Alltså de är så små som man liksom, jag brukar säga att det är så här mammans öga som kan se dem, men naturligtvis pappa också. Som kom längst ner på benen. Och det var små prickar som inte, man kunde inte känna dem vid beröring. Utan de såg ut som små, små födelsemärken fast de var röda. Som små nålstick. Och vad jag gjorde då var ju att jag googlade kombinationen av röda prickar och blåmärke. Och jag tror om man googlar det än idag så är en av de första träffarna man får är en hemsida, en änglahemsida som en mamma har gjort för sin dotter som gick bort i leukemi. Och det här gjorde jag på jobbet. Jag kommer så väl ihåg den fredag och det svartnade för mig. Det var som att dra ner en rullgardin. Jag kunde inte få ro över helgen så jag släpper med henne till närakuten i Huddinge där vi bodde och tvingade en allmänläkare att titta på henne. Och han tittade på de där prickarna och så sa han, det där är ingenting, det där är någon typ av allergi. Det där har, sådana prickar har alla barn någon gång i livet. Och han avfärdade mig. Och i slutet av sommaren så började hon bli väldigt hängig och väldigt trött. Och då kände jag att nej, nu räcker det liksom. Så jag bokade en tid på vårdcentralen och sa att nu går inte jag härifrån för ni har tagit ett blodprov. Och då visade det sig att när vi fick blodvärdena så vi tog blodprov och fick åka hem. Och så sa vi ringa om det någonting. Och de ringde, inom ett par timmar och så sa nu måste jag åka direkt till Österlingens sjukhus för hennes blodvärden var så dåliga. Så att, då fick hon en blodtransfusion det första hon fick. Och så fick hon även påfyllning av trombocyter. Och sen lades vi in över natten. Och de sa ju direkt att vi tror att det är leukemi. Men de sa också att det finns ett typ av virus som kan ge precis samma blodbild som vi ser här. Så att det kan vara, vi måste utesluta att det är en infektion. Och någonstans, eller det här viruset, som mamma så håller man ju liksom tag i den tanken. Men de bekräftade på morgonen, väldigt tidigt på morgonen, att de tog ju en lumbalpunktion på henne. Alltså gick in i ryggbenen och tog prov och fick då bekräftat att det var leukemi. Jag anmälde den läkaren till IVO, inte för att jag ville honom illa, men jag ville inte att han skulle göra samma misstag igen. Med något annat barn. Men det konstiga var att när vi var undersökade där så var hennes journaler borta från det besöket. Så att det gick aldrig att göra någonting åt det. För jag kunde inte bevisa att hon har varit där om det inte finns någon journal.